Det första vi vill presentera är stadshuset i Eskilstuna. Det stod klart i slutet av 1800-talet och dit flyttade då statens administration från rådhuset. Vid den tiden hade byggnaden tinnar högst upp i hörnen och 3 entréer. Där fanns utöver statens ledande personer bland annat banker, post och hotell. Parken Zoo är ett av Eskilstunas främsta besöksmål med över 200 000 årliga besökare. Här finns djurparker med sällsynta och spännande djurarter från hela världen. Nöjespark, camping och utomhusbad. I djurparken kan du beskåda exklusiva arter som leopard, asiatisk lejon och världens största ödla, komodovanen. Här äter du också dvärgflodhästar och ett tropikhus med krokodiler, apor, ormar och fåglar. Sumatra tiger, amur leopard och asiatisk lejon är några exempel på Parken Zoos fascinerande kattdjur. Retuna är världens första återbruksgalleria. Här shoppar gästerna på ett helt nytt klimatsmart sätt. Gamla saker tas tillvara och får nytt liv genom reparation och upcycling. Allt som säljs är återbrukat, återanvänt, ekologiskt eller hållbart producerat. Det är enkelt för besökare att sortera material i containerna och därefter passa på att lämna återbrukbara leksaker, möbler, kläder, inredningsprylar och teknik i gallerians depå returen. År 2018 såldes det återbrukande produkter för 11,7 miljoner på Retuna återbruksgalleria. Men var kommer idén ifrån? Eskilstuna kommun strävar efter att vara en grön förebild. I utvecklingsarbetet kring miljöfrågor uppkom idén att skapa en galleria med vanliga butiker, fast med använt och upcyclat sortiment. Konceptet skulle locka en bred målgrupp samt sprida kunskap och hållbarhet, cirkulär ekonomi. Politikerna i kommunfullmäktige beslutade att idén skulle bli verkligen och i augusti 2014 hade projektet byggstart. Den 28 augusti 2015 invigdes Retuna återbruksgalleria. Munktellstaden. Munktellstaden är en stadsdel i Eskilstuna. Munktellstaden var från början Bolinder Munktells industriområde, där Volvo BM under många år hade tillverkning. I början av 1970-talet flyttades dock huvuddelen till tillverkningen utanför stadens centrum. Under åren hade kvarteren använts till olika verksamheter. I början av 1990-talet byggdes ett av industrihusen om till Munktell Arena. Samtidigt öppnades då också Munktellmuseet i området. Biblioteket. Eskilstuna stadsbibliotek. Det ligger vid Kribensgatan i centrala Eskilstuna. Här kan du låna böcker, ljudböcker och datorer. Du kan också ta en fika, umgås och vara på mindre evenemang. Här kan du också få läxhjälp av Röda Korsets volontärer. Munktellmuseet. Munktellmuseet är en plats som är värd att besöka i Eskilstuna. Munktellmuseet är en viktig del i Eskilstunas samhälle. Det ägs och drivs av Volvo Construction Equipment. Museets uppgift är att samla, bevara och visa historiska föremål producerade av Munktell, Bolinder Munktell, Volvo BM, VMW samt Volvo Construction Equipment. Museet erbjuder guidad visningar och arrangerar allt från konferenser till middagar och olika andra företagsaktiviteter. Här kan du bland annat se den första svenska traktorn från 1913 och den första hjullastaren från 1954 och många andra saker. Klosterkyrkan. Klosterkyrkan invigdes 9 maj 1929 och tillhör Eskilstunas församling. Kyrkan är centralt belägen vid Eskilstuna ån. Altartavlan från 1600-talet är ett verk av den flamländska mästaren Martin de Vos och föreställer herdarnas tillbedjan. Kyrkan är 70 meter lång och 20 meter bred och de 2 tornen når till 62 meters höjd, räknat till den stora kulans överkant. Valven är 22 meter höga, taknoken ligger 31 meter över markplanet. Rinmannagymnasiet. Rinmannagymnasiet grundades 1855 då Eskilstunas barnskola ombildades till elementarskola med teknisk-praktisk inriktning för att fylla behovet av yrkesskickligare arbetare till stadens verkstäder och smedjor. Den tekniska afton och söndagsskolan grundades efter förslag av professor Karl Palmsteder.
Stadgarna fastställdes 1858. 1883 fick skolan lokaler i Hellstedtska gården i hörnet av Kungsgatan och Bruksgatan. 3 år senare startades en senare 4-årig teknisk fackskola för den finare smidesut och metallindustrin. Examenstidning Analysen bereddes ut 1916. 1932 öppnades en 2-årig verkstadsskola för mekaniker. Samma år blev skolan ett statligt tekniskt läroverk. År 1955 kunde Maskinfackskolan fira sitt 100-årsjubileum. Lagom till jubileet kunde man flytta in i nya lokaler vid Rimmansparken. Det högre tekniska läroverket blev ett tekniskt gymnasium och Maskinfackskolan blev ett teknisk specialkurs. Efter kommunernas övertagande av skolan fick den namnet Rimmansskolan, men heter nu Rimman gymnasiet. Skolan är uppkallad efter bergsvetenskapsmannen Sven Rimman. År 1978 köpte kommunen C.E. Jonsson kontors- och fabrikslokaler, som efter ombyggade blev skollokaler.